Tja, Max Nyman, och välkomna till Super Mario Maker 2 Race med Elias. Vi drar igång direkt. Jajamän. Jajamensan. Vi drar i repet så allting liksom går igång. Mm. Ja, men det är bra, det är bra. Det har börjat gå lite bättre för mig nu. Mm, jag märker det. Du har värmt upp nu liksom. Mm. Och så nu ska vi överleva the disasters. Ja. Serve. Jag vill typ ha den här. Yes! Ja, jag var rädd för att det skulle vara one. Det var därför. Ja, jag var också rädd för det. Wow! Okej. Vi behöver en PS-switch. Det är väl bara att stå här, eller? Tills vi får en PS-switch. Okej. Okay. Och sen ska vi överleva igen, tror jag, alla de här... Ja, oh, tills det... Ja, för vi får inte använda dörren igen. Det är därför det var... Okej. Ja, men vad fan. Boss time. Boss time. Ja, det var boss time. Åh! Oh! Okej, okay, man kanske inte ska hoppa över honom. Den bomb där uppe. Den, ja, exakt. Den timer längst upp. Vad fan, det här är ju sämsta bossen. No, det var gone! Oh, wow! Varför blev han så här? Jag hade behövt vara så här. Okej, okay, vi måste dit! Nej! No! Men hur hinner du ens? Han är ju för fan i vägen! Du lyckas, eller? Nej, jag dog. Jag fick en eld i ansiktet. Fast nu kommer vi kunna skippa typ allting ju. Ja. Ja, men vad fan är det här? Ja, vi var små. Spring! Spring! Åh, oh, jag redan runt! Oh. Oh. Ja, jag skippar den med! Åh, oh, nej, nej, nej! Du. Han kom i kapp lite grann! Nej, du kommer fan komma före. Men det stod checkpoint ju! Oh my god. Nej. Men vad fan? Det är fan otroligt där. Du tryckte ner mig. Oh. Wow, let's go. Okej, okay, det är lugnt, det kommer flera equalizers. Och det är stora grejer nu. Jag dör. Okej, okay, bra. Okej. Okay. Ja, men så kommer du hit. Ja. Yeah! Varför är han så stor för? Han är sjukt stor. Nej fan, mynten är inte här. Han hoppar upp. Nej, han har öppnat vägen. Hävda. Då kommer vi här. Fan. Han är så jävla stor. Nej, jag fick lava i ansiktet. Så jag Let's go. Crap. Ja, det var en kul varor, tyckte jag. Jo, fan, om inte jag hade hoppat upp där så att han hoppade på mig och krossade blocken, då hade jag haft en chans att komma ifatt. Jag tyckte det roligaste var när jag dog av den första pausen och så stod jag i vägen för dörren och typ bara, han står i vägen! Ja, fan. Om jag bara hade liksom kept my cool så hade jag säkert kunnat liksom chilla, men jag bara kände stressad. Big Winston Diversity Escape. Mm. Ja, men. Ja, är det typ Pac-Man på G nu? Jag tänkte att det var Asteroid. Men ja, det ser fan ut som Pac-Man. Ja, Pac-Man spöke. Okej, okay, vi kan inte gå dit. Det måste vara block här någonstans. Ja. Jail. What? Fängelse. Är det en... Till en av dörrarna. Ska man ner där eller ska man tillbaka? Vi ska tillbaka nu. Jävla grejer. Ja, just det. Dörren går ju till andra sidan. Så vi kommer ju förbi till höger här nu. Va? Så. Sen till... Här är ett hjärta, men jag tror det här är bara extra, eller? Nej, du ska bli stor. Ja, man blir stor här. Oj. Här? Vi ska... Vi måste krossa den med den här. Okej. Okay. Vänta, behöver vi också en sån? Vi behöver nog P-switchen.
Ja, så. Och vi behöver bomben här borta. Vilket fångbomb där borta? Ah, vi kan få nyckeln så. Ja. Ah. Oh, wait. Ja, man måste ner också. Så hit ska jag. Mm, just det, ja. Gå in då. Jag försöker missa. Ja, den boss jag dog. Han är ju... Han är ju dum i huvudet, alltså. Exakt samma. Så. Han har ju en tagg på huvudet, det kan man ju fan ha. Nej. Tog han? Ja. Men tar jag skada här nu så... Ja, han dog. Du dör. Men jag dog också. Det var ju life for a life. Liksom. Ja, men nu kan ju du bara springa hit och ta checkpointen. Ja. Men jag kanske behöver vara stor, tänkte jag. Vill jag ha den där? Jag tror jag vill ha den. Mm, det är hit. Sen vill jag gå... Okej, jag förlorade mitt skal. Bör du skal? Jag har ingen aning. Jag tappade skalet, så... Ja, jag behöver ha skalet här, tror jag. Jag fick den där i rumpan. Va? Jag dog av det där skalet. Jag trodde inte man kunde dö av sådana ifall det bara var ett skal. Alltså den, jag nuddade bara på toppen av den och dog. Jaha, när den låg stilla. Ja. Det visste jag inte. Jag visste inte heller. Kan jag paja den? Ska det komma upp en ny eller? Vi behöver pricka en så. Och sen kommer den rulla. Och så måste vi slå on-off här någonstans. Vad får inte jag en sån? Hur slår vi en... Har vi en on-off-knapp här någonstans? Nej, eller... Jag vet inte. För vi måste kunna swappa om här när den åker förbi. Det finns ett sånt här uppe. Längst upp till höger. Ja. Så, och så får jag stå här helt enkelt och leda. Fast vi måste pricka P-knappen igen och den har vi inte. För kanonen paja. Det här rummet är paj nu. Oh. Ja, du är ju spelat paj, va? Eller bana. Ja, och i online så funkar ju inte reset-dörrar. Så vi måste liksom börja om hela banan. Och det känns... Nej, då är det give up. Ja. Give up. För det var en kanon som sköt ut P-switchar. Och den försvann, eller vart ju breakad. Ja, fan, vi borde bygga bättre kanoner som håller. Ja. Liksom, som håller liksom i handen och sånt där. Mm, exakt. Red Yoshi's Castle Blast. Låt nästan som ett eget spel. Mm. Okej, okay, det lär nog komma ut Yoshis från Python. Ja. Oj, oh, jävlar. Var det där bra? Jag tror inte vi ville paja dem under det. Ah, nej, ah. Ja, det är calculated som fan. Jävla calculated. Vill jag sacrifice eller vill jag bara så? Det är calculated som fan, tror jag. Vänta, får vi större sådana här bara för att vi är eld, Mario? Ja, vi får trippla när vi är eld. Jag vill inte studsa på den där faktiskt. Jag tycker det är svårare. Ja, det är mycket svårare. Åh nej, åh! Vill jag döda honom? Jag tror det. Kan den där sprängas? Ja, sprängs! Nej! Du kunde ha offrat din Yoshi. Ja, men jag kollade på din skärm precis när jag väl vände. Jag var så säker att jag skulle klara hoppet. Fan. Vad drygt. Ah, nu är allting löst här. Ja, fast du har ju... Du måste ju vänta. Ja. Det är det som är drygt.
Här finns en coin. Ja, man jag missade hoppa. En bomb. Missade du en bomb? Ja, sprängs tack. Jag kommer dö. Nice. Nej, okej, dörren var här nere. Den är en reset dörr. Jag tror det var det. Nej, jag... eller vart är jag? Jag tror jag råkade hitta en dörr som ledde till målet. Va? Ingen aning. Ja, det kan vara så att i Miriam man skulle ramla ner där. Alltså att nej, man skulle va? För det var hopp. Och jag misstänker att det är osynliga block som gör att du faller ner där oavsett. Men jag missade hoppet ändå, så jag vet inte. Jag bara ramlade ner och så råkade det vara en dörr där som ledde till mig. Va? Fan, var de tvungna att göra en prank precis där? Ja. Fan, du borde vara dött. Fy fan. 1-1 på 11 minuter. Ja, det var, vi hade den där banan som var så lång som vi aldrig kunde klara. Jumpy boy. Ja, fan, Mario är ju en rätt jumpy boy faktiskt. Fast jag är Luigi. Mm. Alltså han är väl ännu mer jumpy boy. Ja, men det är sån här jump. Okej, vi kör köra. Ja. Hoppar du? Ja. Jump. Jump. Och jump, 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 jumpa, jumpa. Vart ska jag nu då, unge Mario? Jag hoppar till höger. Okay. Nej! Det där ser ändå ganska saftigt ut. Oh, okej. Okay. Nej! Jag hade inte klarat den även om jag kunde ens klara den. Ja, jag klarade på första som tur var. Exakt, så du var först i kön liksom. Även om jag hade klarat den flawlessly så hade det inte gjort någonting. Nej, just det. Ja, då hade jag turen att jag blev Mario helt enkelt. Men, fast du failade väl på ditt försök? Ja. Så det var ändå fair. Ja. Fan, när vi väl får Blue Platforms Torrent på första försöket. Fan. Jävla skit. Snowball Cave. Kommer det vara natt och snö? Nej, bara snö. Ska vi knuffa den här till höger? Oh. Jag tänkte göra det, men sen kom du. Och jag var knuffad upp i taket istället. Ja, man kan inte glida utan. Varför är han en byggarbetare? Jag gjorde exakt samma som du. Försökte trycka ner för att glida. Han bara satte sig ner. Ja, man ska upp där eller? Jag tror man ska ner till vänster. Nej, man ska till höger. Potatisbullar, vem vill ha potatis liksom? Det är så mycket potatisbullar att det är sinnessjukt. Ja, på tal om natt och snö. Nice. Nej, vad gör du, jävla dude? Jag ville bara se vad som åkte. Det var så calculator alltså. Ja, vi... Varför är det så mycket potatisbullar här? Det undrar jag med. Wow! Jag trodde jag skulle dö där. Jag trodde också att liksom... Oh. Jag dog jag. Nej. Där! Alltså jag är liten och jag är livrädd för att hoppa upp liksom för hårt i en spik liksom. Hoppa upp för hårt i en spik. Varför kan man gå åt så många olika håll för? Jag gillar inte det. Kan du bara dö lite grann sådär? Alltså jag tänkte faktiskt här. Tänk om jag skulle dö lite grann, men... så dör jag lite grann. Skojar du med det? Kan jag få... Jag gillar inte att kameran är långsam på att följa med en upp. Att man hoppar så är det lätt att man hoppar in i någonting dåligt. Jag gillar inte att... vad heter det? Att det är så mycket snöbollar överallt. För det... Det får en att tänka på dem, liksom. Och så... Egentligen ska man inte tänka på dem, liksom. Nej. Ah!
Varför slog den mig? Oh, här är en dörr. Ja, det är inte över. Fortfarande? Okej, okay, fast en checkpoint åtminstone. Fast jag är liten. Åh, här är en sko. Hur långt upp ska man? What, vad hände? Varför kan jag inte... Vad hände? Du är längre ner än mig. Ja, jag har flygit ner som fan. Okej, okay, jag är också ner nu. Eller? Inte vart vill jag gå? Okej. Okay. Jag flög ner som fan. Okej, okay, här. Ja, här är målet. Nej. När vi klättrade upp så såg jag faktiskt att det var ett rör med ismynt. Så jag visste att vi någon gång skulle komma ner med Fireflower. Fy så fan. Jag var typ förberedd. Så man klättrade hela vägen upp och så bara åkte man igenom skit långt ner med en sko. Och sen fick man en Fireflower så skulle man bara gå ner lite till början. Mm. Men det var ändå förtjänt för jag klättrade ju hela vägen upp. Ja, så det där var faktiskt helt, helt accurate liksom. Men ja. Det betyder inte att jag inte ska vinna. Nej, nej, nej. Jag har fortfarande en skräddarsydd mössa liksom. Ja. Men du får försöka sy ihop liksom en kappa så du kan komma ikapp. Ja, jag är inte riktigt där än liksom. Mm. Hidden coins. Inte clear condition, snälla. Okej. Okay. Det enda clear condition är att det är en person som ska till. Ja, fast det är röda coins. Oh. Var du klar? Hit, du dum i huvud. Du dör av mig. Alltså det där är fan helt sinnessjukt. Jävlar alltså. Ja, oh, fast en equalizer. Fast en snabb equalizer. En snabb equalizer. Ja, oh, en one up. Va? Fan, men det är lugnt. Jag tar hellre en vinst än en... Måste jag slå det här skalet här? Ja, det måste jag. Fan, alltså, jag hoppas du dör. Jag springer liksom för fulla muggar och jag håller typ på. Åh, nej. Vi kan behöva ha hittat massa mynt. Kan vi? Är det ett mynt i varje här, eller? Ja. Ah. Nej, där var den. Kan jag gå ner i sista? Nej, okej, okay, bara den. Jag vill ha Yoshi. Vad fan är det här nu? Ska vi sacrificea Yoshi? Nej, jag tror inte. Ja, fan. Fast jag fick bara ett mynt här. Men ja, är det här man ska sacrificea Yoshi? Men jag vill inte... Men då bara kommer jag ut igen. Vi har fler mynt som vattnet. Har vi missat det i början kanske? Förmodligen. Ja, jag tar start over. Jag ska bara dubbelkolla i det här området. Men det är antagligen typ någon... Kanske någon växtplanta som flyger upp som jag missat. Eller pipe kanske? Nej. Så kan det vara. Ja, för det är ingenting mer här. Ja, men det är ju den här pipen. Aha. Ja, den måste det vara, ja. Jag är osäker på hur många röda coins vi har kvar, så jag vågar inte börja om. Det kommer säkert ut. Ja, jag kan. Eller ja, kunde jag? Du kan parkoura upp, tror jag. Det ser verkligen ut så jag kunde. Fan. Ja, det är det ett rött mynt? Jag ser inte. Men nej, det är inte ett rött mynt. Måste jag hoppas att jag precis landar? Ja, just, jag kan ju inte gå tillbaka. Åh, men vad fan! Ja, jag tänkte faktiskt fråga bara. Testa och bara hoppa upp. Ja, där finns mynt. Där. Jag tror det är sista. Ja. Då blir det en fight här då. Ja, jag hade fanns mynt för att ta sig upp. Ja, du hamnade där.
Ja, du kommer ju bara vänta mig en liten stund. Nej, vad gör du? Alltså, nej. Nej! Alltså, vad fan, så jävla dryg och du är Mario. Ja, så här, nu. Alltså, fy fan. Jag tror att man är bakom våld. Och så gick tiden slut alltid. Alltså, fy fan. Ja, det var ju typ kört ändå. Ja, det var det. Men, ja. Fy fan. Ja, det ja, nej, men jag skulle vilja tacka det där skalet som typ distraherade dig, som skadade dig och gjorde att du ramlade ner och dog, så jag fick nyckeln där så jag kunde vinna. Så det var rätt nice. Fan. Ja, okej. Tack så mycket till alla som har kollat. Tack så mycket till Elias som var med. Fy fan. Och glöm inte att tumma upp, prenumerera och allting så här. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då. Hej då.